En kvadrat avbildas i skala 2.1. Då blir både omkretsen och arean dubbelt så stor, säger Ricard. Tänker han rätt? Motivera ditt svar. Okej, kom ihåg att när vi har i skala, det är hela tiden bild, verklighet, inte tvärtom. Så det betyder att bilden är större än verkligheten. Så om vi tänker att den här är 3, då måste vara den här är 6, därför att det är dubbelt så stor. Så om vi tänker på omkretsen på den här, då har vi 4 multiplicerat med 6, då har vi 24. Om det handlar om centimeter, vi kallar för centimeter här, då är det 24 centimeter. Den lilla nu då har vi omkretsen på den är ju 4 stycken multiplicerat med 3, då har vi 12 centimeter. Omkretsen funkar, area då? Då area på den här bilden då är ju 6 upphöjt till 2, eller 6 multiplicerat med 6 så får jag 36 kvadratcentimeter. Och på den lilla då är det 3 upphöjt till 2. Då har vi 9 kvadratcentimeter. Så förhållandet mellan 9 och 36 är ju 4 gånger så stor. Ska vi titta om det funkar allmänt, därför att här är det siffror vi har använt. Om vi tänker den här är som x och den här som är 2x. Så omkretsen på den här stora är ju 4 stycken 2x, alltså 4 sidor. Det är det 8x centimeter. Och den andra omkretsen är ju 4 stycken x, då är det 4x centimeter. Arean däremot så har vi 2x multiplicerat med 2x, där är 4x upphöjt till 2 kvadratcentimeter. Här är det, arean här är x multiplicerat med x, så har vi x upphöjt till 2 kvadratcentimeter. Nu ska vi svara på frågan. Omkretsen är dubbelt så stor eller så lång, menade jag. Men titta på vår area här nu. Area. Det är ju 4 gånger där. Vi har ju 4 gånger 9 där, så det finns 4. Men skriver vi här, arean är 4 gånger så stor. Så om vi tänker på Ricard nu då, tänker han rätt? Ja, han tänker rätt för omkretsen men inte för arean.